Hej, hej. Välkommen. Tack. Vad kan jag hjälpa dig med? Jo, jag funderar på att minska min rökning. Mm. Tänkte höra om du kunde rekommendera några milda cigaretter. Men självklart ska vi hjälpa dig med det. Men du har testat e-cig någon gång? E-cig? Mm. Inte det farligt? Nej, verkligen inte. Alltså enligt Public Health England så är e-cigaretter minst 95% mindre skadligt än tobakscigaretter. Och det är en effektiv rökavvänjningsprodukt. Är det sant? Mm. Ingen skadlig tobak, bara nikotin. Jaha. Ja, men då verkar det ju vanligt lätt. Ja, vi har precis fått in de här engångs e-ciggen från Nordic Light som är ett norskt märke.